bättre slagen. Skrabb får faktiskt tillbaka den. Och då kan det bli farligt. Ja, det där då! Oj, oj, oj! Ja, det är på väg mot ett drömmål av absolut högsta märke. Det är några decimeter ifrån att Johan Oremo gör tidernas mål på Gavlevallen. Ja, det är en fantastisk prestation. Det är sjuk! Ja, det är, han får en helt perfekt träff och den går så nära. Ja, det är väldigt fin prestation från Oremo. Och Skrabbs inlägg var ju också av högsta kvalitet, betydligt bättre än frisparken.